Vi är på en flygande matta! Det finns inga flygande mattor. Nej, jag märker det. Den där vita grabben sa till kontoret när vi startade. Ja, men jag vill inte flyga rakt in på ett kontor. Nej, inte jag heller. Kontorslivet har aldrig varit något för mig. Tänk om vi flyger rakt in på ett poliskontor. Det är så irriterande med alla de här skrivmaskinerna på ett kontor. Ja, och alla poliserna sen, om det nu är ett poliskontor. Håll tyst nu så att jag får tänka. Vi kan inte ändra på mattans kurs. Nej, och inte vår egen heller. Håll mun också. Kan ni höra vad de säger? Nej. Gäller att vara på sin vakt. Vad som helst kan hända. Hör du också? Va? Hur gick det till när vi startade egentligen? När jag tänker på det tycker jag precis att den där pojkslingen strök med handen över mattan och sa till kontoret. Strök? Det märkte jag inte särskilt att han gjorde. Men jag gjorde det! Vi kanske skulle pröva om vi inte kan ändra på kursen i alla fall. Vart då? Ja, vi går ner i Mjölby. Det är en lugn och säker plats. Mjölby? Mjölby. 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 Jag måste prata högre, du mumlar ju bara. Mjölby!